24-12 och 24-13 ska jag gå igenom nu. I en och samma video, därför att det är inte så svåra och inte så långa att göra. Okej, okay. Ska vi lösa ekvationen och det ska vi svara med två decimaler. Så x minus 4 upphöjt till 2,64 minus 10 plus 10 där direkt är lika med 0 plus 10. Så att vi flyttar 10 där redan direkt. Så har vi x minus 4 upphöjt till 2,64 är lika med 10. Sen upphöjer vi direkt den där. Men 1 dividerar med 2,64. 1 dividerar med 2,64. Så får vi, den här blir 1, så har vi x minus 4 plus 4 direkt där är lika med 10 upphöjt till 1 dividerar med 2,64 plus 4. Så har vi x direkt där nu då. Så har vi 10 upphöjt till 1 dividerat med 2,64. Jag visar inte min skärm nu. Plus 4. Så får vi 6,39. Ungefär ser vi. 6,39. Titta på 15 då, uttrycken. Aha, ser ni inte det? Hoppas att nu ser ni. Uttrycken 3 fjärdedelar är 3 upphöjt till 4, dividerat med 3 upphöjt till 4 och 3 upphöjt till 4, dividerat med 3 upphöjt till 7. Kan användas för att motivera att a upphöjt till 0 är lika med 1 och att a upphöjt till negativ n är lika med 1 dividerat med a upphöjt till n. Förklara hur. Ska vi säga 3 fjärdedelar dividerat med 3 fjärdedelar. Skulle jag säga att 3 upphöjt till 4 minus 4. Så får vi 3 upphöjt till 0. Vi kan säga också så här. 3 upphöjt till 4 är samma sak som här. Så att den här, den blir 1, den här blir 1, den här blir 1, den här blir 1. Eller förklaringen är också att när täljaren och den här är lika, då får man 1. Det vill säga 3 upphöjt till 0 eller vilken siffra som helst. Upphöjt till 0 är lika med 1. Den andra är så här. 3 upphöjt till 4 minus 7 är lika med 3 upphöjt till negativ 3. Och då kan vi göra också exakt samma som vi har gjort med det första. Så 3 upphöjt till 4 kan vi skriva på det här sättet. 3 multiplicerar med 3, multiplicerar med 3, multiplicerar med 3. Sen 3 upphöjt till 3. Som du ser nu att den blir 1. Allt den här blir 1. Så har vi bara 1 dividerat med 3 upphöjt till 3. Så det vill säga dessa och den där är likadan. Det är exakt samma med den här också. Så när du har en negativ exponent, det är 1 dividerat med 3 upphöjt till 1. Ändå, ja, exponenten blir positiv.